Jag bjöd in vår far till min fest, men han dök aldrig upp. Är han här och firar med dig istället? Nej, Zeus är inte här. Han är antagligen med Dionysos. Är det där din brorsa? Halvbrorsa. Det är en lång historia. Var är fader? Ta det lugnt med möblemanget! Halvbrorsa eller inte, den där snubben måste stoppas. Klubb upp! Vik hädan, annars... Tjena, herr A. Coola ner er. Jag svängde bara förbi för att hälsa på dig, syrran. Jag kommer med en fredsgåva. En av mina mest värdefulla ägodelar. Den gyllene pälsen. Wow! Är inte det här bara ett trick? Så harmoniamuletten fungerar verkligen? Inga tricks, bara gåvor. Ända sedan jag fick den här har jag känt mig som en fredlig gud. Harry, snälla. Du kände ju dig så fredlig. Inte nu längre. Krig är naturens ordning här i världen. Gillar den pälsen? Den är min! Du kommer aldrig bli värd i pälsen! Jag så inte! Vill ha den? Kom och ta den! Harley! Vi behöver harmoniamuletten för att besegra Ares. Du hittar den i utmärkelsesalen! Ett stycke harmoniamulett! På en gång! Lilla syster ska få betala för sin fräckhet! Ja! Nej! Vårt hem! Du hittade amuletten! Du dumskalle! Vad pysslar du med egentligen? Nej! Inte den! Ta bort den! Jag känner mig så harmonisk. Jag ber om ursäkt för att jag förstörde er fest. Jag ska gå hem nu och meditera. Namaste, vänner. Jag gjorde det igen, va? Ja, kom nu. Skojar du? Hjälper du mig efter allt jag har gjort? Du är ju ändå min brorsa. Jag är ledsen för det där. Det brukar alltid bli någon slags familjedrama när jag är hemma över lovet. Du skojar, va? Ta bomanden, så flyger.